Hallå, hallå. Nu har vi äran att få tacka av alla som möjliggör den här veckan. Järveckan handlar ju om möjliggörande och partnerskap. Att jobba tillsammans både från civilsamhället, näringslivet, myndigheter, politiken. Det är det som möjliggör hela Järveckan. Och upp och sen snart ska vi få presentera våra partners som möjliggör den här veckan. Så att vi alla kan vara här och samlas och engagera oss i vårt samhälle och vår demokrati. Jag vill börja med att välkomna Macarena från H&M och Maja från Google. Varmt applåd, välkomna! Så, Macarena från H&M, ni har varit partner till oss i många år. Hur känns det? Och vad är det som engagerar er? Det har varit en riktig ära, en personlig ära för mig att få ha deltagit, och jättestolt att H&M har tagit del av dessa 3 år tillsammans. Så det betyder otroligt mycket för oss att få vara med. Tack så mycket, verkligen. Och Maja, ni har varit här nu. Det här är om inte 3:e året, 2:a året minst. Och vi har också gjort rapport tillsammans, inklusive med er också förra året. Hur känns det och vad är det som engagerar er i de här frågorna? Nej, jag skulle säga att vi är här framförallt för alla er. Alla samtal som man får till här. Partnerskap, frågor, intressanta diskussioner och förslag. Det är en fantastisk politisk arena som du, Ahmed, och hela Järvaveckan och alla partners jobbar fram. Och så vill jag såklart också passa på att be er komma och prata och lämna förslag. Kritiska frågor som glada förhoppningar. Fantastiskt. Ja, men stort, stort tack verkligen. Då får jag be er stå på den sidan. Och så vill vi välkomna upp också. Jag ska säga så här att vi också har såklart en till partner, Axel Jonsson. Men på grund av schemaförsäljningar så kunde de inte vara med just nu. Men då vet ni att de är också en partner till oss. Vi har också stödorganisationer, för det är olika typer av partnerskap som vi har som möjliggör det här. Och då vill jag välkomna upp flera personer här. Det är Thomas från Dina Försäkringar. Peter från Eina Mattsson. Johan från Hemsö. Daniel från Victoria Hem, Rosanna från Workman, Gustav från WWF. Varmt välkomna allihopa. Och stor applåd. Och jag vill också fortsätta välkomna Armin från NREP, Lennart från Gullersgrupp som är vår kommunikationsbyrå för Järveckan. Stort tack för ni här verkligen och för er engagemang. Jag vill också välkomna de som också gör att vi alla kan känna oss trygga och säkra. Och det är såklart våra värdeorganisationer och säkerheten. Johan från Tempest Security, varmt välkommen upp. Stefan från polisen. Och från Jon från Säpo. Personalen från Spånga IP och idrottsförvaltningen, Robin, varmt välkommen upp. Det här är bara några av de personerna som ni ser här som möjliggör det här. Både med resurser, med tid, med engagemang, med säkerhet. Så ni förtjänar mycket mer än bara att få stå här och njuta av det här vackra som ni har gjort tillsammans. Men jag vill bara tacka från hjärtat för allt ni gör. Och nu vill jag också dela lite blommor till er som en lite symbolisk gåva. Som jag sa, ni gör allt det här, vilket vi uppskattar jättemycket. Stort, stort tack. Nu har vi någon minut kvar. Yes, tid. Ja, bra. Jag vill bara säga kort. Kan ni berätta kort om Gullersgrupp? Om ni får bara berätta vad som arrangerar er väldigt kort. Nu när vi har lite tid som jag trodde mer än så. Ja, jag heter alltså Lennart Nordfors och vi stödjer Järvaveckan. Jag kommer från Gullersgrupp. Vi stödjer er med all kommunikation. Ni ser
grafiska profiler och så vidare. Och stort, jag vill tacka dig också, för stort tack för att vi har fått möjligheten att arbeta med er. Järvaveckan liknar inget annat evenemang i Sverige, och som samhället utvecklas så har det aldrig varit viktigare. Det är en förmån att få arbeta tillsammans. Tack så mycket, Lennart. Och hela ditt team, Ahmed. Tack. Tusen tack. Johan, vad är det som arrangerar dig? Du har varit med oss varje år. Väldigt kort, som ska vi få alla. Ja, som sagt, Johan Söderström heter jag, från Tempest Risk Solutions. Vi hanterar då både säkerhetsorganisationen och värdeorganisationen här sedan 2019. Och som vanligt även år har det här varit väldigt trevligt. God atmosfär, mycket trevliga samtal, trevliga besökare och trevliga utställare. Tack för att vi får vara här igen, Ahmed. Tack så mycket. Tusen tack. Och Stefan från polisen. Ja, jag jobbar ju som områdespolis här i Järva. Gjort det i många år. Jag var ju faktiskt med de tre första åren, sen har inte jag varit här. Men det är lika kul som vanligt att vara här. Jag hoppas verkligen att du kommer tillbaka nästa år igen. Tusen tack. Och Jon från Säpo. Jon, säkerhetspolisen. Jag vill bara säga ett stort tack för ett väldigt gott samarbete. Tack. Tack så mycket. Robin från Spånga IP och personalen här. Jag vill bara säga tack från idrottsförvaltningen. Vi tycker det är väldigt kul att ni väljer att vara på Spånga IP. Det är en ära för oss. Tack för gott samarbete. Då ska vi se här. Och Amrin, en rep. Ja, hej, Armin, kommer från NREP. Tack för att ha fått sponsra det här och att vi kan hitta framtida samarbete med research-delen. Och ungdomarna som ni har möjlighet ska säga också. Gustav. Yes. Hej, Gustav från Världsnaturfonden WWF. Jag tackar också alla otroligt väl genomfört och fantastiskt att ta klimat- och biologisk mångfald-diskussionen hit. Fantastiskt. Rosanna. Jag vill bara säga ett stort tack från Workman. Det är vi som har varit med och byggt upp Järveckan. Och vi är väldigt stolta att få gjort det ända sedan 2018. Tack. Och Daniel? Jag vill också säga stort tack, Ahmed. Vi har jobbat länge ihop i olika sammanhang. 10 000 järvabor bor hos oss. Så det är viktigt att vi är med och samverkar och kraftsamlar. Tack. Tusen tack. Och Johan för Hemsö. Ja, vi vill tacka återigen. Tredje året är vi med. Det är fortfarande en väldigt fin samlingsplats. Och vi är så glada att vara med igen. Och snart öppnat Tensta. Ja, precis. Vi arbetar Campus med flera fastigheter, men framförallt Campus Tensta. En ny utbildningssatsning i Tensta. Perfekt. Och till dig, Peter. Eina Mattsson. Ja, vi har ett stort engagemang i området genom många lägenheter och förvaltning här. Och vi är jätteglada för att vara med i den här veckan. Tack så mycket. Fantastiskt. Och Thomas, dina försäkringar, ni har varit med de längsta faktiskt. Ja, vi har det. Trevligt. Ytterligare en fantastisk vecka. Så tusen tack för det, både till er som arrangerar, de andra som är här och deltar och alla som kommer hit och hälsar på oss här på Järva. Fantastiskt. Tusen tack, verkligen. Stor applåd. Stort, stort tack. Och vi, som sagt, många som inte kunde vara här, för vi har ju ändrat schemat. Så vill återigen tacka Axel Jonsson som är vår partner till inte bara till Järveckan evenemanget utan till hela organisationen som möjliggör det. Naturskyddsföreningen, Anroth, Arvidssonstiftelsen, Brödskapslyftet som rekryterar här ute. Golostiftelsen som har över 18 föreningar som de stöttar inklusive oss. Kulturfestivalen Stockholm. Meta som har möjlighet kredit att vi kan också sponsra. Accomplice för hemsidan Stockholms stad. Om ni inte har gjort det, besök tältet. Gigantiskt, fantastiskt arrangemang som pågår. Retriever som är vår också mediepartner. Martin och Servera som vi har möjlighet tillsammans med Godra Samtal bland annat. Clear Channel som vi har fått låna alla digitala skärmar bland annat. PVC Sverige som har deras tält nu med schack för ungdomar. Skandia, Stiftelsen för idéer för livet. Kulturfestivalen, Miljonbemanning som har rekryterat alla våra fantastiska värdar. Och Wings PR som är en del av vår personal också. Och såklart vår egen personal som är alla där ute och jobbar som inte kan vara här uppe. Men de får ni träffa senare. Tusen tack. Snart kommer nästa partiledare. Tack så mycket.